Det var en där, det var en norrman som stoppade in en peng i en sån här p-automat. Ja, och så kom det en landsman. Knack, knack. Ja, har du vunnit någonting än? Men var det inte bra att ta ett sexmannatält så en och samma gång? Nej, nej, nej. Man kan ta tre tvåmanstält och så kan man ta sex enmanstält. Och jag känner så många så får jag väl rabatt och då kan jag tälta igen. I vad då? I rabatten! Är ni redo? På scen nu. Först från Soltrollet. Vara eller icke vara, det är frågan. Är det modigast att tåla ett vidrigt ödes hugg och pilar, eller att ta till vapen mot ett hav av plågor och dräpa den beslutsamt? Vågar omöjligt att älska, budskapet nått tydligt fram. Du behöver inte säga det, ensamheten bär mitt namn. Mitt liv är att överleva och det räcker inte långt. Min kropp den bär svarta kläder, själen min är också sång. Och hon ramlade under granen. Och jag skulle gå dit och hjälpa henne. Så jag bara, svärmor, gråter du? Så säger hon till mig, skulle inte du gjort det om du fick en gran över dig? Vi har enorm potential. Vi är värdefulla och viktiga. Vi har ett bidrag till denna värld. Vi är guderika och fantastiska människor. Vi är inre kärleksfulla. I vardag känna
glädje och kärlek. Och vi har all rätt att känna oss lyckliga. Våran födelse lodrätt. En text av Carl Pollack.